Hej! Och jag beklagar att det är lite bakljus här. Men idag har jag riggat upp mina snoddar. Några av mina snoddar. Jag har delat upp dem. Så att jag har de här handtagen som är menat för att man ska kunna stroppa runt benen till exempel. De har jag använt här. Och så har jag hängt upp den här klumpen bakom balkongdörren. Så att jag ska kunna stå här och jobba sen. För idag, häng med runt. Ska vi se om det här går bra då? Idag har jag ett, hoppas ingen blev yr, ett sån här extra pass, lite aktiv vila. Fast det är ju inte vila. Väldigt många vill träna mage. Och så är det så här, att få träningsvärk i magen, det är svårt. Vet du varför? För vi är så tränade och har du varit med en stund så vet du det att du är ganska gott genomtränad. Så det här är ett sånt här litet extra pass man kan slänga in när vi ska få välsvarvade överarmar, lite axlar och magen. Så det här är ett pass bara för det. Och nu tar vi tillbaka lite det här vi gjorde på första passet tror jag det var. Med pyramid. Så att vi kommer att jobba. Åh, 8. Nu ska vi se. Aha. 8, 10, 12, 8. Så det blir inte en riktig pyramid. Ska jag komma ihåg det där då? Ja, 8, 10. Wow. Det här blir ju häftigt att komma ihåg. 8, 10, 12, 8. Jag ska försöka skriva upp det här på min lilla lapp. För det här, när jag blir sliten. 8, 10, 12 och 8. Inte en pyramid, men ett dropp där. Vi klättrar upp, upp, upp. Och sen bara pum, ner till 8 där. Yes. Lite så här småsliten idag. Jag spelade inte in igår kväll. För jag hade sovit så lite natten innan. Huvudet var i hög form. Så att, nej. Det här med att lyssna på kroppen. Sömn var viktigt. Sovit jättemycket nu. Så nu är jag back on track. Utrustning. Hade jag varit hemma så hade jag tagit 2 tyngre vikter och 2 lättare vikter. Kanske 8:orna och 6:orna. Nu är jag inte hemma, så får jag göra det bästa utav det. Så jag har ju mina 10, jag kommer att prova dem. Och sen har jag snoddarna som jag har lastat. Det här blir min lätta vikt. Okej? Okay. Så det här blir min lätta vikt. Jag skulle kunna köra hela passet med bara snoddar. Och köra biceps curlen. Här. Inga problem. Nu vill jag inte det. Men du har möjligheten. Så ta någonting. Det du har. Man tar. Idag kör vi ingen cardio. Det får du köra själv i så fall. Det här är ett rent styrkepass. Kanske inte fullt så svettigt heller. För vi kör lättare mindre muskelgrupper som inte kräver lika mycket. Och så mage. Så jag ska försöka vinkla kameran sen så du ser vad jag gör när jag slänger mig ner. Och kör på marken. Så kommer jag att använda istället för stång min sandis, min cigarr, min samsäck där istället. För jag har den här stående med stång. Det kan du göra med 2 hantlar som du håller som en stång. Inga problem. Så låt fantasin flöda vad det gäller utrustning. Så att när jag ska ner och köra på golvet så måste jag se, jag ska vinkla dig lite här nu. Hej, är du redo? Nu ska jag vinkla dig lite och så ska jag kolla av. Ja, här och sen ser du mig. Det blir bra det. Yes, man är ju lite så här mosig nu på 7:e passet. Game on. Yes. Nej men då kör vi igång. Och lite så här alla parvis kommer jag dela in dem.
Och jag tittar där, för nu har jag ju inte den här tavlan, utan jag har min lilla... Det här ska vi göra. Min lilla lapp där då. Så att vi börjar med biceps. Alltså curl. Och sen går vi över till plank jacks. Så de två övningarna kommer jag köra nu tillsammans. Och jag tror faktiskt jag börjar, i och med att jag inte är uppvärmd, med mina lätta hantlar. Eller lättare snoddar. Och här kan jag styra själv. Sätter jag en fot på så är det inte så tungt. Sätter jag två fötter på och breddar ut det, då är det lagom. Så då tänker vi på, inte det här. Bredda ut bröstet. Armarna längs med sidorna, och där ska de få vara. Inte in i sidorna, men längs med. Så kör vi 8 stycken. Är du klar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skönt att bli lite varm här. Ner här. Ska vi se. Plantjacks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Försöker tänka på, jag vet inte hur det ser ut, och hålla så att inte rumpan åker upp för mycket. Kör vi igen. Det här blir ju liksom lite uppvärmningen då, de här två första. Upp med bröstet, bredda ut mellan axlarna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Då drar vi ner och kör 10 plankjacks. Så ner här och ut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ett alternativ är att stå här och tappa ut sida, sida istället, om man inte vill ta det där hoppet. Så försök inte smita undan. Lite anfård där. Skönt. Kan någon tycka? Jag. Kör vi. Upp med bröstet. Rulla bak axlarna. 12 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Och jag nickar för det här känner jag. Så 5-6 kilo, helt ner till 3 om du är helt otränad på den här nu. Okej, ska jag försöka rikta mig den här vägen och se om det syns. Jag tror det. Kör vi. 12 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bra. Alternativ, tappa ut en och en. Eller bara stå där så länge jag håller på. Så kan man bli lite yr. Om man är som jag, har ett naturligt lågt blodtryck när man reser sig upp. Ta lugnt, stoppa hakan i bröstet och andas in djupt i näsan. Så brukar det lösa sig. Och då har vi 8:an. En 8 kvar här nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Då kör vi 8 nere. Här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kachin check. Första par ut. Då är det dags att... Och jag drar i korten för dem.
Jag tror det är en ovan när jag har helt enkelt att dra i korten hela tiden. Då ska vi fortsätta med curls. Vi fortsätter med våra biceps. Och sen ska vi lägga på det här rumpbenlyftet som vi har så ofta. Det ska vi lägga på så att jag försöker titta vart det kommer att synas. Jag ser att om jag lägger den där så syns jag. Det är bra. Så. Nu har jag ingen sån här matta här då. Men jag får känna lite på den. Annars har jag en filt jag snabbt kan slänga dit då. Nu ska vi jobba hammer curl. Nu ska vi upp här som en hammare eller skidstav, som en skidstav, och du slår inte i en spik så här eller så här, utan tummarna upp. Samma gäller här. Nu kommer jag försöka med mina tio då. Det är lite på gränsen. Det som gäller också då, det är att stabilisera sig här. Har man core-styrka och alla våra pass tränare och alla våra pass tränar massa mage, men här får vi ett pass bara för det. Okej, kör vi. En. Två. Tre. Fyra. Wow. Fem. Sex. Sju. Wow. Åtta. Har du faktiskt höger som sliter? Va? Hur är det möjligt? Okej. Ner här på rumpbenlyft. Och raka ben blir tyngre. Lite böj i benen blir lättare. Så kan du styra vikten själv. Och det som jag säger, 8-9 har varit lagom på de här handlarna. Gärna fötterna svävande lite över backen. En. Två. Tre. Fyra. Stoppar i luften. Fem. Sex. Sju. Och åtta. Wow. Och jag känner i magen, för vi har tränat magen på varenda pass. Det är inte bara sit-ups och såna här övningar som formar magen. Tiorna. Vi får se om jag måste köra en och en. Eller man kan köra bägge. Vi får se. Det är ändå 20 kilo. Wow. Lite på gränsen. Men det är de vikterna jag har här. Kör vi. En. Två. Tre. Ner hit. Fyra. Fem. Stramma ihop magen. Sex. Sju. En och en. Åtta. Nio. Wow. Tio. Wow, sus. Oj, oj, oj. Det här kommer jag känna imorgon. Skönt. Tio. Ben och rumpa lyft. Stanna gärna i luften innan benen slår i golvet. Bara ha någonting att hålla mig under här. Här. En. Två. Tre. Fyra. Fem.
10. Wow. Och det här kan du också göra. Så bara andas lite. Ligger på en bänk också. Och man kan också ställa änden på bänken upp på en pall eller något. Så att du får lite uppförsbacke för benen. Då kan du göra det där mycket tyngre om du vill. Okej, 12:an. Och som du såg, jag blir tvungen att gå över till en och en. Det är det man gör. Kör vi. En. Två. Kom igen. Tre. Fyra. Fem. Sex. Halvvägs. Sju. Åtta. Kör dubbel om du kan. Nio. Och det är höger som sliter. Wow. Tio. Wow. Två kvar. Jag blir faktiskt lite svettig nu. Elva. Wow. Utmanande vikter. Wow. Och känner du någonting i framsida axlar, så ta det lite där också. Var inte rädd för det. Yes. 12. Det gick bra för mig hittills att ligga på parkettgolvet. Annars får du lägga något mjukt under. Alternativ här, där jag har böjda, mina böjda i golvet. Jag ska visa tre stycken först som det är lättare alternativ. Upp här, gör ett litet lyft. Upp här, gör ett litet lyft. Om man kan. Alternativ två, lite rättare ben. Ner här, upp. Ner här, upp. Nu kör vi. Sex kvar. En. Nio. Tio. Elva. Tolv. Och det känns. En fantastiskt bra övning. Åt sidan och sen ska vi låta bicepsen vila och gå över till axlar efteråt. Vi kör 8:an också. I hammargrepp. Kör vi. En. Två. Knip baken, knip magen. Tre. Fyra. Fem. Sex. Wow. Ha. Ha. Sju. Och sista. Den högen sliter. Wow. Och det var 8. Bra jobbat. Ska vi ha 8:an här nere också? Elvin. Ut med benen så långt du orkar. Jag lyfter mina av golvet och kör. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Härligt. Då lägger vi dem till sidan. Visst är det härligt? Magen kommer att följa oss. Men bicepsen
Vem får vänta? Och när det gäller välsvarvade armar så är tricepsen större än bicepsen. Så för att få lite samhällsskulösa, snygga, det beror på vad man tycker är snyggt såklart, vältränade armar så är tricepsen viktigare än bicepsen. Tänk på det. Okej, nu ska vi köra tre övningar och jag kommer att köra hantelflies. Jag tror vi hade det igår, eller förrgår då för mig. Hantelpress, och där kommer jag nog på den, försöka lite av varje. Och sen paraply sit-ups. Men jag börjar här med ett hantelflies. Ska vi se hur det här blir. Om jag står så här. Så det här motsvarar femmorna, sexorna. Kör vi. En. Två. Femmorna. Tre. Lätt böj armen. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Hantelpress rakt upp. Tror jag provar tio, i alla fall på åttan då. Här, vid sidan av öronen. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Wowzers. Åh, jag kommer att behöva gå ner lite vikt på nästa. Jag ska ner på golvet där. Det är tre övningar nu. Åh. Ha. Okej. Paraply sit-ups har jag nu. Det vill säga att jag har vikt här. Går ner. Och den är fortfarande över ansiktet. Upp över vad heter det? Huvudet. Som en paraply. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Två till. Tappa inte vikten i huvudet nu. Sju. Åtta. Det funkar det. Ska vi se om det där presset med de funkar sen. Då kör vi tiorna. Jag ska klippa lite där nu, tror jag. Då är det dags för tiorna. Det blev ett litet klipp där. För jag missade att börja på tredje. Så det är tre övningar nu. Okej. Okay. Kör vi. En. Två. Upp med bröstet. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Och så känner jag tiorna nu på presset upp. Blir lite för tungt. Så jag ska gå ner och köra sandsäck. Får vi se hur det blir. Och jag kör bakom nacken för jag vill inte stressa musklerna. Kör vi. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Och det där är 15-16 kilo. Om jag kommer ihåg rätt. Så det blir som åttorna. Och det är där jag känner jag borde ha varit egentligen.
Yes, nu ska vi ner på golvet och köra 8 paraply. Du tar den vikten du klarar. Tappar den inte i huvudet. Bästa råd. Jag ska ta en liten filt under stussen. Det var lite hårt för sittbenen när jag kom upp. Vi får se om det funkar. Sådär. Sådär. Vad ska vi se? Paraply är på plats. Gott tag. Kör. En. Två. Benen sitter inte fast under något. Jag sitter inte fast någonstans. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Wow. Åtta. Och mina axlar. Nio. Och sista, kom igen. Tio. Och jag säger lika mycket till mig själv som till dig. Kom igen. Wow. Utmanande. Och här, du kan ta en trave med böcker. Du kan ta en viktskiva du har hemma. Alltså du kan ta vad som helst. Och bara har. Och klarar du inte så håll bara händerna. Och börja därifrån. Måste börja. För att få resultat. Har du sett vad det står efter filmerna? Det är en långsam process. Det här med att komma i form. Men att sluta och ge upp hjälper i alla fall inte. Oh, nu har vi 12:an. Kör vi. En. Två. Tre. Fyra. Bröstet upp. Fem. Sex. Knogarna uppåt. Sju. Åtta. Nio. Tio. Elva. Jag är svettig. Tolv. Okej. Fy Fabian. Jag ska visa ändå ett alternativ. Istället för säcken där så står jag kvar här. Ska vi se hur det funkar. Så när jag säger, har man gummisnoddar, då kan man imitera typ ett helt gym. Här. Kniper baken fast där. Lyfter bröstet. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Wow. Åtta. Wow, det här tar. Nio. Tio. Knip baken upp med bröstet. Elva. 12. Wowzers, wowzers, wowzers. Oj, oj, oj. Det här är bara för att det ska vara lite mjukt för stressen. 12:an nu. Wow, och blir det helt illa så kan man lägga från dig vikten och köra med sista utan eller med lättare vikt. Försök, vi tar en liten mikropaus och bara två kraftiga utblås och sen köra igen. Okej? Okay? Mikropaus, det vill säga under 3 sekunder. 12:an här nu, sista 12:an på den här, de här övningarna. En. Två. Tre. Fyra.
7. Kört två övningar med axlar innan, så axlarna är fasen med hela vägen. Wow! Men efter det här ska vi låta armarna, axlarna vara i fred och vi ska gå över till Är du redo för åttan? Sista åttan här på de här övningarna. Här var du. En, två, tre, fyra, upp med bröstet, fem, sex, sju, åtta, en, wow, två, tre, fyra, fem. Sex. Sju. Åtta. Och du vet att det är allvar i leken när jag romar som en ko och skakar på huvudet. För det jag skakar på huvudet över, det är som regel, detta är tungt. Åtta paraply. Wowzers. Kör vi. En. Den sista nu. Två. Tre. Fyra. Wow, halvvägs. Kom igen, håll i mitten. Fem. Sex. Två kvar. Två. Och så sista. En. Wow. Bra jobbat. High five på den. Okej, nu har jag två övningar för magen och jag har en för triceps och den är där. Så att, nu ska vi se, jag tror jag är färdig triceps med en gång, så kan vi gå hit sen. Vi får se hur det funkar att vrida på det här. Det är inte säkert. Vi testar, följ med mig runt dit. Okej. Handflatorna neråt som om du har en stång. Du kan sätta en pinne emellan om du vill. Så här ska det vara. Handflata ner. Tummarna in mot mitten. Bröstar upp mig. Har armarna längs sidan men inte in i sidan. Okej. En. Två. Tre. Fyra. Och vill jag ha det tyngre? Fem. 6, 7, 8, så går jag ner på knä. Jag kan styra lite. Och så går vi, springer vi runt här. Jag tror det här kan funka. Följ med. Magen. Där låg du, ja. Vi ska twista med båten. Ska vi se. Nej, nu först ska vi ha grodan. Det vill säga att jag sätter fotsulorna ihop och sätter
lägger knäna utåt. Härifrån. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Tar du den här varianten här, så blir det lite lättare om du behöver. Okej, okay. Nu ska vi twista. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Oh, den där är grym. Och du behöver inte ha benen i luften, du kan ha dem i golvet i början. Okej, okay. Häng på. 10 nu då. Och här kan jag börja här. Känner fast i det förhållande de här. Så kan jag resa mig upp på slutet. Små muskler blir trötta. De går från 0, 10 till 0. Så här. Klar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kvar. 5, 4, 3, 2, 1. Tillbaka till grodan och twisten. Hello! Så där. Nu ser jag hela mitt ganska stora vardagsrum. Kör vi. En. Tyngsta alternativet är här. Två. Tre. Fyra. Fem. Mellanalternativet är här. Fem. Fyra. Och lättaste alternativet är här. Tre. Två. En. 10 stycken nu. Du kan ha hälarna i. Och du kan såklart en lättare vikt. Det här är på gränsen för mig. 8-9 har varit perfekt. Men nu har jag 10:an. Kör jag med den. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tycker du att det blir för lite så kan du köra 10 totalt så att du räknar. 1, 2. Kan du göra. Då går vi hit igen då. Så tar vi 12:an. Upp med bröstet. En. Två. Tre. Fyra. Vill göra det ännu tyngre. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. 10. Och viktigt är att se till att inte axlarna åker upp när du släpper upp vikten. Då går vi dit bort igen. Nej du, nu fuskar jag. Ska fasen ha varenda en. 12, 2, 1, 2. Det är 12 nu. Här ska inte fuskas. För den enda som är lidande av detta. Det är ju jag. Om jag fuskar, ingen annan som lider av det än jag. Kör vi 12:an. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Vi räknar ner nu, då vänder vi. 6, 7, 8, 9, 10. Vad är det som har hänt? Jo, det är bara väldigt mörkt för att
fönstrets strålar. Okej. Pulvan nu. Har det lite ljusare igen. En, två, vrid med överkroppen ordentligt. Tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv. Wowzers. Och så har vi en åtta kvar. Oj, oj. Det svettigt blev jag idag i alla fall. Ska man se vad klockan är? 12.37. Hinner. Han sist också. Då tar vi den där. Så kör vi åttan. Upp med bröstet. Ner med axlarna och se till att inte de kryper med upp här. Okej, ner med axlarna. En. Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Och det ska visa. Det här, den här har en sån som jag slänger bakom dörren över. Funkar på de flesta dörrar. Okej, okay. Då kör vi de två magövningarna. En, två, tre, fyra, räkna ner, fyra, tre, två, en. Och så har vi den här twisten också. Du kan köra med bara händerna i början. Och för att ha hälarna i. Böj i knäna. Någonstans måste man ju börja, eller hur? Jag har på en stund. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Åh, älskar de här övningarna. De tar på alla magmusklerna att bli med i de här två övningarna. Och de raka, sneda, alltså få med allt. Yes. Okej. Okay. Då har jag en. Vad har jag det här? Då har vi x antal övningar på sista. Vi började med två, sen hade vi två, nu hade vi tre. Nej, jo, två, två, tre, tre. Nu har jag fem typ. Ska jag försöka hålla reda på vart jag är själv då. Och vi ska börja med runt planeten. Där du håller en vikt här, cirkulerar runt och så byter du. Okej, okay. Axlarna och mycket core. Tänk på att när du står här nu, att du inte låser knäna bak och höften går fram. Så stå här, få in magen, stabilisera dig så att du står bra. Och sen kommer biceps med stång och jag kommer använda min sandsäck. Så runt planeten, biceps med stång och sen ska vi köra en arms hantelpress upp här. Och kommer de försöka med min vikt. På i alla fall på åttan där i början. Och så kan jag ha mina snoddar. Och det är enarms, enarms. Och sen kommer plankan. Och så börjar vi om. Okej? Okej, okej, okej. Så vi börjar med runt planeten. Skiva är jättebra till det här. Då kör vi. En, titta här. Två. Tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Och det här känner jag i
musklerna här. Så det här, det är det jag säger, magen är med på så mycket som vi inte tänker på. Okej, biceps. Som en stång, då sätter jag ska hålla här. Upp med bröstet, bredd ut. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Wow. Sex. Sju. Åtta. Det var 15 eller 16 kilo cirka. Och det var tungt för mig. Wow. Jag kommer prova och pressa. Jag är sliten i armarna nu. Så att vi får se om jag tyr till den här. Och jag kommer börja. Börja med din svagaste arm. För många är vänster, för mig är det höger. Vi kör 8 stycken. Nu ska härifrån vrida upp. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag tar en liten sån härifrån och vrider mig upp. Om du inte vill det så kan du köra vanliga här med knoggarna framåt hela vägen. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Wow. Åh, man känner man blir bra sliten där, ja. Nu kommer plankan med hip dip. Och det vi ska göra är att vi ska stå i en planka och så ska vi droppa höfterna. Albin, jag är jätteledsen. Men hej Pluten, kan jag få låna min filt? Du kan lägga i soffan. Okej, okay. Jag ska visa vad jag menar. Jag ska se om du ser. Så går upp i en planka här. Och så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Åtta. Och på den sista så kör jag maghjulet, eller den här jag har här. En. Två. Tre. Fyra. Testa så här. 5, 6, 7, 8. Glidet är lite sådär när jag ska tillbaka. Har du ett magur, kör med det. Wow. Då har vi kört alla. Då börjar vi om. Kör vi 10:an. Runt planeten. Skallen går runt. Eller vi går runt skallen. Eller säger du Albin? Kör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sju. Åtta. Nio.
10. Wowzers. Oh, biceps curl. Har du inte stång, kör två hantlar. Knogarna ska vara uppåt som om du har en stång. Oh, jag kör sandis. Så många är klara. Upp med bröstet. En. Två. Jag har det med att stå så här. Tre. Fyra. Fem. Sex. Wow. Sju. Åtta. Åh, det svider. Två kvar, två kvar, två kvar. Nio. En till. Tio. Oj, oj, oj. Fy Fabian. Enarmspress, hantel eller snodd. Kör vi. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Och en till. Tio. Och jag kan inte hjälpa. Det blir en liten sån att jag åker åt det hållet när jag ska upp. Målet är att stå helt jäkla still. Älskar mina nya tior, men de är tunga. På vissa övningar blir de tunga alltså. Bye. Kör vi igen. En. Två. Tre. Fyra. Nu är det mörkt. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Oj. Det var nästan som inte kom upp alls. Jag ska ta gardinen. Där tog jag hela stången från någon annan. Ingen fara. Det får vara så där. Nu skulle jag vara lite trevlig och få in mer ljus och rev ner hela gardinstången från de där. Så att det går bra. Det fixar efteråt. Inget var rätt för Albin. Mamma som försöker mäcka. Och ska vi se. Planka med hip dip. Här kan jag välja att lägga armbågarna på den istället, för jag tänker inte ha knäna i. Jag kan visa hur det ser ut om man har knäna i. Kör vi 10 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och jag liksom tar en liten mikrostopp där i mitten. Min lilla OCD nu. Vill ju liksom bara. Jag har tvättat gardinerna idag, så jag hade inte suttit fast dem ordentligt. Det är därför. Kör vi. En. Två. Tre. Fyra. Fem.
6, 7. Åtta. Nio. Tio. Och är det på en heltäckningsmatta? Matta? Tips. Papper eller plasttallrikar. Okej. Okay. Nu har vi tolvan. Oj, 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 oj. Nu har vi tolvan. Nu kommer jag köra med gummisnoden. Gardinen på tre kvart. Ja, ja. Tolvan. Kör vi. En. Två. Det här är de sista övningarna. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Elva. Wow. Min mage. Tolv. Oj, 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 oj. Kör här nu. Breddar ut ordentligt. Handflatorna uppåt. Kör. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Wow. Sju. Åtta. Nio. Tio. Åh, det känns. Elva. Åh, fy Fabian. Tolv. Okej. Stå på mitten ungefär. Och vi ser då. Ta den runt bak hit. Kör. En. Lite mindre. Två. Tre. Här. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Och det svider. Tio. Elva. Wow, det svider. Tolv, det som svider, det är muskeln alltså. Mjölksyran sprutar. Man sätter den där nu. Så borde det stämma. En. Två. Det ska kännas ganska lätt de första. Tre. Upp med bröstet. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nu ska det börja kännas. Nio. Tio. Det svider, det svider, det svider. Elva. Wow. 12. Du, svetten silar. Jag som sa att du inte skulle bli så svettig då. Bullshit. Höftdippen och boom! 12 stycken. Wowzers. Och det jag kan göra, jag som inte har i knäna här, är att jag kan ju sätta armarna här istället så får de lite mjukt och fint. Kör vi. En, två, tre, fyra, stoppar upp här, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv. Wowzers, wowzers. Trösten är att snart är vi i mål. Efter den här så har vi åttan kvar. Och sen är vi i mål för idag. Och det här, jag vet att på challenge förra året så var det någon som inte gjorde aktiv vila. För det var liksom för lätt och så drog de på något träningscenter. Och gjorde annan träning eller gick ju så här.
Och det blev alltså att aktivera. Ingen direkt det heller. Det här är ett bra pass för magmuskler, kormuskler. Wow. Överarmar, inklusive axlar. En. Två. Tre. Fyra. Och. Fem. Och i början, på maghjulet, så kommer man kanske bara dit. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Wowzers. Elva. 12, och det kände jag. Åttan kvar. Sen är vi i mål. Så bara se vad klockan är. Klockan är 1. Ja, här kommer de hinna. Skönt. Det är inte lika stressigt idag. Hinner kanske till och med tvätta håret. Och hänga upp gardinen igen. Alltså svetten silar. Ett härligt nummer 7 pass. Hinner nog lasta upp det innan jag åker så det kommer ikväll. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sista. Åtta. Bra övning för kor, bra övning för axlar och rörligheten i dem också. Ska försöka köra bicepsen med säcken nu på åttan. Kör vi. Är du klar? En. Två. Knip baken, det hjälper. Tre. Fyra. Fem. Wow. Sex. Två kvar. Två kvar. Sju. Wow. Åtta. Min erfarenhet är när man får en stång och bara kan gå dit och inte kan släppa vikten ner hit, så klarar man mindre. Enarmspress. Ska jag prova vikten då? Ja, det gör jag. Åtta nu. Den sista. Sista. Vi spurtar in nu. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Och du kan ju tro, när du har en tung vikt på ena sidan kroppen men inte den andra, speciellt när jag tar in armen där, så jobbar midjemusklerna, kormusklerna. Inget att spara på. Kör vi. En. Två. Tre. Fyra. Bra jobbat. Fem. Tre kvar. Räkna ner. Tre. Två. En till, en till, en till, en till. En. Härligt. Ungefär med alla tunga vikter. Nu kommer de här sista plankövningarna här. Jag gör som förra gången. Jag lägger armarna här. Jag kan stå så här så vi ser. En. Två.
att jag glider lite med fötterna, jag också, även om jag har skorna på mig. Så jag står liksom och parerar upp fötterna igen. Det är normalt, tänker jag. En. Åh, kramp i vaden. Åh. Två. Tre. Fyra, vi är halvvägs. Sista nu. Fem. Tre kvar, jag räknar ner. Tre. Två. Sista. En. Boom, baby. En. Det här är liksom sådana biltvättsvampar från, tror jag, Biltema, va? Bilsvamp heter de. De funkar. Åh. Åh. Så. Så här lagom svettig. Och med lite så här vild. Bra jobbat. Om någon tycker det var för lätt, skriv gärna en kommentar under. Skicka mera vikter. Imorgon börjar det om. Då har vi kört liksom en sjua. Då kommer jag börja på pass nummer 8. Det är ett helt kroppspass. Med två vikter bara. Två vikter är det enda du behöver imorgon. Det är det som är temat på den här challengen. Det är att det ska vara minimalt med vikter. Maximalt med utbyte av det. Bra jobbat!